God jul! God jul! Ingela Korsell här. Och Åsa Larsson. Jag är verkligen uppvuxen med högläsning, särskilt i juletid. Då var det ju julevangeliet. Och det hände sig vid den tiden att från kejsar Augustus utgick ett påbud att hela världen skulle skattskrivas. Och det fanns liksom i våran vardag det här med att läsa högt för varann. Och när det var följetong på radion, då samlades alla i köket och lyssnade. Mm. För mig har läsning alltid varit lyx och avkoppling och belöning. Men jag märker nu i våran familj, sedan våra barn blev tonåringar, att vi läser inte lika mycket högt längre. Det är synd. Man borde göra det. Man borde införa lite såna nya julläsningstraditioner. Läsa Tove Janssons novell Granen till exempel. Den är så himla bra. Eller läsa en jättebra kapitelbok högt för varann. Vad bra att du nämner det, Åsa. Då kan ju vi passa på att göra lite reklam för våra Pax-böcker, Pax-bokserien. Det är skriven för 9-13-åringar. Men det passar hela familjen, tycker jag. För att har man en äventyrslysten 11-åring inom sig, då tror jag man kommer gilla det här. Och vi har ju skrivit dem så att de ska passa väldigt bra för högläsning. Det är korta och spännande kapitel. Och roliga. Man måste få skratta ibland, det är viktigt. Så vårt julklappstips handlar väl egentligen om att ge varandra lästid, helt enkelt. Mm. Det ska jag önska mig av mina barn. Jag tänker önska mig böcker och högläsningstid. Jag med.